Nu räcker det. Ni får dela på nummer tre. Själv tar jag 5, 6, 8, 19, 2. Gissa vad jag har gjort. Lös in alla 20 sommarcheckar så sparar du 1370 kronor. Känner du inte igen den? Det är inte så konstigt. För Libresse har fått en ny förpackning och ett nytt ytskikt som är ännu torrare och mjukare. Ju kallare hav, desto godare fisk. Köp Frionors goda fiskpinnar av torsk. Denna vecka endast 15 kronor. Enkel och god sommarmat hos din ICA-handlare. Livet är fyllt av ögonblick som bara väntar på att fångas. Från film till kameror till Kodaks fotoserie. Hela världen anförtror sina ögonblick till Kodaks produkter. Varför skulle du nöja dig med något sämre? Ja, det är mer än glass. Det är ett habegär alltså. Magnum är så lyxigt gräddig. Det är ju godiset först. Först äter man ju av chokladen och sen så är det själva glassen. Och så ska det vara tyst och lugnt runt omkring en. Inget tjafs och chefen ska hålla sig på rummet. Det är enklare att säga kort och gott att Magnum är förbaskat god. Man har bara ett mål, det är att äta upp den. Liksom ingenting annat får spela någon roll. Det är sånt slöseri om man måste dela med sig av. Köp vattenpasset för 50 kronor så tjänar du rabatter för tusentals kronor i Stockholm hela sommaren. Våra specialdesignade vattenfestivalkläder köper du billigare med ett vattenpass hos Hennes & Mauritz. Vattenpasset gäller till den 31 augusti och du köper det hos biljett direkt på posten, ATG Tobakshandlare, BP, Hennes & Mauritz, IKEA, Pressbyrån och Europen. Ekströms i lust och nöd. Det händer något på den svenska landsbygden. Det sprids mindre handelsgödsel på åkrarna. Djuren får leva mer naturligt och slipper bli dopade med hormoner och antibiotika. Det sprutas mindre kemiska bekämpningsmedel på grödorna. Vi bönder har helt enkelt bestämt oss för att göra det svenska jordbruket till det renaste i världen. Svenska livsmedel ska bli de renaste.